frågar, jag frågar vart du vill se dem. På den ena skärmen. Jag ser, jag vill se dem på båda skärmarna, men jag ser dem bara på den ena. Uppfattat. Vart ser du mig då? I garaget. Detta är Iran. Vi har inte garage här. Garage är en imperialistisk uppfinning. Ska vi se om vi inte kan ställa till med lite oreda då. Där har vi dig. Eller någon i alla fall. Nej, det är inte jag. Det kan vi nog utgå ifrån. Nej, då hade du nog det en del i din kärra, tror jag. Ja, alltså det finns andra anledningar till att det inte hade varit jag. Alltså, det här med brandkår är nice, men verkligen ett vattentorn i änden av banan. Fuck. Vad hände? Nej, det är bara jag som inte har allting i ordning. Du är inte squared away, som jänkarna skulle kalla det. Precis. Men om vi skulle svänga in och ge dig smak av livets goda. Det beror på vad du definierar som livets goda. Jag är lite orolig över att du och jag har Airfix Fox 3 annorlunda smak på den punkten. Jag menar, du är en sån där konstig person som tycker att det är tacofredag som gäller och inte tacotisdag. Jag har rätt och du vet det. Fast så är det ju inte. Jag tror förresten jag vet vad du skjuter på. Jag fick precis en liten ping om att det någonstans i din riktning fanns en 29 som helt plötsligt inte finns där längre. Det är en cab! Nej, nej. Om du vore så väl. Sköt du ut dig? Nej, jag bara gjorde mig av med huvuden. Aj då. Ha mössa. Var det i luften också? Nej, nej. Jag skulle taxa. Det verkar inte som det fanns någon handbroms på denna. Den rullar rätt bra ändå. Ja, den har inte någon handbroms. Fan, inga träffar. Jag siktade lite bredvid. Men det är i alla fall lite svårt att se vägbasen. Jag tror jag behöver bättra på min angle of attack lite.
Å andra sidan, jag skulle inte vilja vara ett flygplan där nere just nu heller för den delen. Mina raketer må ha missat, men... Sådär! Det var... en vägbas mindre då. Vet inte hur många raketer jag har kvar dock, men... inte många alls. Det kostade mig nästan hela mitt förråd av raketer för att slå ut den där vägbasen. Turer stiger. Det finns bara en stor okontrollerad eldsvåda där vägbasen fanns tidigare. Jag kan för övrigt avslöja att jag är bortom allt vad bingo heter. Alltså att jag kommer få slut på bränsle, det är inte liksom en tvekan. Jag är merged. Alltså det här är verkligen... jag skulle vilja ha liksom en ficklampa i nosen av planen som kunde belysa målet åt mig. Där rök mina 8 sista raketer utan att jag verkligen kunde göra det jag ville. Jag kommer krascha in i den här et... där var du. Hej E3. Det brinner fortfarande, Pabbe Musa. Splash! Splash 1 AWACS. Bara 20 poäng. Bara 20 poäng för att... eller du har inte fått poäng för den här förresten. Det är markbollen som du har fått 20 poäng för. Vi får se hur mycket poäng jag får när den saken träffar marken då. Tumb är blå, va? Nej, tumb är röd. Okej. Okay. Den var värd 100 poäng. Nice. Jag har fällt mina tankar nu. Det är liksom... jag har fällt allt som betyder något i mitt liv. Nej, så är det inte. Jag tänker ta mig neråt mot Abu Dhabi, se vad som finns där. Kan jag landa på Abu Dhabi International i alla fall? Det gjorde ju några F-14. Det var faktiskt inte världens dummaste idé att jag tar ett pass över Abu Dhabi och sen så landar jag på internationellt. Jag tror att jag precis blev nedskjuten, oklart av vad, men jag skulle gissa att någon av Patriot-sajterna fick in en robot på mig. Vilket är lite konstigt, för att jag ser liksom inte ens att mitt plan är speciellt skadat. Ah, Frost, nu kommer Frostis in. För sent för det roliga, för jag kommer koppla ner. Ja, jag höll på att göra en T-fit in i vattnet här. Det kan ju för sig vara så att Frostis fick liksom en pling om vänta, någon skjuter ner AWACSen, varför skjuter någon ner AWACSen?
Ah, ja, det här kommer göra ont. Toodles.